Värmde den lite grann och då vet du vad vi kan bjuda på. Så där ja. Ja, lyssna. Lyssna och njut. Jag vet att han ska gå ett par varv tror jag där. Ja, det är ju maten! Kommer ett spinning. Jag kommer ihåg inte vilken årsmodell jag på den här, men det kanske kan reda på under tiden som har runt banan då. Är det mot Körvän? Ska vi se? Ja. Bra koll har han på läget. Hoppas han kanske får några varv här nu. Innan vi utmuskar ut nästa steg så går in på race 3 i 16.30. Där just nu får lite uppvisning och försök till att slå bandrekordet. Under minuten ska vi försöka få. Vad hade han för rundan? 1.07.6. 1.07.6. Men jag tycker han gör det riktigt, riktigt bra. Han är strax emot läktarplatserna där uppe mot Grängen. Stocksa har bra, men bara njuta här nu. Ja, ja, ni måste vara med nu. Kom in, hur uppe och hoppa i Hampus Eriksson. Det här res på er nu, publiken där kan ni bjuda på. Ja, han kommer här, jag lovar att han ser och hör er. Ja, nu kommer han ut på start och mål. Publiken upp med händerna och runt och vandran från de årsbundna extra platserna och finns uppe i grundgräset. Här satte han ner ordentligt, kolla nu. Ja, det här är ständigt, kommer det här att ge ner en kärlek. Det blir 50 jubel. Ja,